Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Ja, som synes är vi på det gamla vanliga stället igen efter veckans äventyr. Här kan vi konstatera vad kvällen ska vara till för. Nämligen tvätt. Ja, lite sopor som ska gå ut genom dörren också. Idag är det fredag. Klockan är strax efter 4. Jag har precis diskat avdelning onödigt vetande. Diskat och tidigare också ätit lunch. Eller hur man nu ser det, ganska sen lunch idag. Det är ju fredag och jag är, hemma idag. Ja, det har varit en intensiv vecka. Som ni säkert har sett från inlagda filmer som sedan i tidigare. Så har jag varit en snabb tur och retur fram och tillbaka till Umeå. Och anledningen till det är ju att jag skriver en Umeåsvit som är inne på femte boken med det här laget. Hapsan. Så det var kul att se den stan. Jag kan säga det att det man ser på kartan eller kartorna stämmer inte alltid överens med hur man upplever det när man står nere på plats. Eller uppe på plats i det här fallet. Nere, då menar jag mer på backen. Men rent väderstrecksmässigt så var vi ju norrut. Ända uppe i Västerbotten, där Umeå ligger. Det var också en väldigt märklig känsla att befinna sig 80 mil hemifrån på bara några timmar och sen tillbaka på samma milsavstånd, eller hur man nu ser det, hemma samma dag. Ja, så var det. Men det var en intressant resa. Jag fick mycket gjort. Jag fick se ungefär det jag hade tänkt att se. Jag kan passa på att återigen tacka alla Umebor som egentligen utan att veta om det visade vilken värme som finns där uppe. Det var intressant att känna av det, kan jag säga. På många eller flera olika sätt. Det uppskattas alltid. Men som sagt var, jag kan också passa på att tacka Arlandas personal för god assistansservice åt båda håll. Och även Umeå Airport ska ha sin del. Jättebra, jättebra skött. Allting flöt på som man hoppas att det ska göra varje gång man flyger eller vad man nu gör för någonting. Men ja. Och som sagt var Arlanda i stort upptäckte jag, så jag var ju glad att det var beställt rullstol och alltihop, för det hade vi ju väldigt långt att springa runt på Arlanda, de långa sträckorna. Kan vara bra att veta till nästa gång, till nästa flygresa. 14 timmar på tåg upp till Luleå tror jag inte riktigt på, ärligt talat. Inte jag och min urinblåsa. Mina stackars njurar vill gärna gå på toaletten och vi gillar inte offentliga toaletter. Av den anledningen så blir flyg lite kortare väg. Eller kortare avstånd. Rättare sagt. Så är det. Men som sagt var, den är inte bokad eller någonting sånt än. Så att det dröjer innan det blir Norrbotten skulle jag tro, men i alla fall ett tag till. Gud vet, eller vem vet. Eller också går det fortare, det har vi ingen aning om heller. Men ja,
Som sagt var, vi var borta i tisdags och åkte från Enköping 05:45 och kom hem från Umeå. Ja, vad var klockan då? 17:20. Jag var tillbaka här 18:30 faktiskt. Det tog precis en timme i princip att åka hem. Och då hade jag dessutom haft problem att sova natten innan, så att när jag kom hem och så hade jag varit vaken i nästan 23 timmar, 22,5 timmar räknade jag ut. Vid något tillfälle någon gång för flera år sedan har jag varit vaken i 22 timmar, men det berodde på att då befann jag mig också på akutmottagningen. Det var en helt annan situation, om vi säger så. Tror det var magen den gången faktiskt också, i vanlig ordning. Brukar vara den som ställer till det. Ja, men det här måste vara nästan, det är 5,5 år sedan eller något sånt. Det är ett tag sedan. Jag har lovat mig själv efter 2018 att jag inte ska sätta min fot på akutmottagningen, men tycker det är lite onödigt på något sätt. Och det har jag lyckats hålla, så jag får vara glad. Jag tror personalen är glad också. Nej, men det var magen den gången också, eller om det var foten den gången kanske. Ja, foten var det nog. Ja, skitsamma. Men i alla fall, sen kom jag hem från EP på onsdagen, alltså onsdags. Ägnade mig åt att rasa i säng vid 20:09 på kvällen. För att därefter vakna 07:35 igår morse. Då hade jag faktiskt sovit i 10 timmar. Ja, lite uppvak. Någon sväng på toaletten tror jag var under natten. Mycket vanlig förteelse. Men inte så att jag var vaken så att jag låg och pling så här, utan mer jaha, okej. Nu går vi på toaletten eller lasset och så går vi och sover igen, typ så. Så idag kan jag väl konstatera att nu börjar jag känna mig som en människa igen. Om man nu ska uttrycka det på det sättet. Men ja, jag kan säga det att det får det vara värt när man ska flyga iväg till Umeå. Och som sagt var, det blev ju väldigt intensivt eftersom det bara var över dagen. Men jag fick se det jag ville. Jag har fått nosa på NUS, eller nosa på Norrlands universitetssjukhus. Vi åt lunch där. Också ett ställe att äta lunch på. De köttbullarna glömmer man inte i första taget, för de var väldigt goda. Jag kommer väl att tjata om de där köttbullarna i flera veckor tidigare. Ja. Men ja, vad har hänt här sen innan vi började babbla Umeå och innan det började pratas resor och annat då? Ja, som ni ser, inga gardiner än så länge uppsatta. Det är ingen idé, för att de har inte, vad heter det? De skulle ju besikta fönster eftersom vi fick nya fönster 2019, januari 19 för min egen del. Jag tror de började i oktober 2018 i och för sig, men ja, det tar ju lite tid sånt här. Men nu ska de där fönstren i alla fall besiktas, och det har de inte blivit gjorda än, men snart så antar jag. Ingen aning. Och från det ena till det andra, eftersom vi pratar fönster och kan konstatera att det inte blir, alltså jag tänker inte sätta upp några gardiner i det fallet, utan jag tänker ägna mig åt att låta det vara så här tills de har varit här och roat sig. Det är så spännande med folk som ska roa sig hela tiden. Visst är det? Så då, kan det bli bättre så kanske. Tack för det, Televerket.
Ja, och medan vi ändå håller på med nyordningarna här så ska jag visa er någonting annat. Det här är nya dörren. Är ni glada nu av och när jag inte när jag inte sätter den där? De uppskattar nog varmt att jag inte sätter den spärren där. Men som synes, nu har vi ett nytt lås där också. Ett lås som jag inte har varit... Det ena låset jag är väldigt glad över. Det andra låset jag är mindre glad över. Det vill säga, det har varit låsfunktionen jag har varit irriterad över. För den har inte varit så rolig, kan jag säga. Den har varit ganska besvärlig. Ju krångligare, desto säkrare verkar vara devisen som folk kör efter. Jag är inte lika road. Jag tycker saker ska vara säkert och enkelt. Än så länge har jag inte träffat på så mycket säkra grejer som är enkla. Om jag ska vara riktigt ärlig. För den där dörren, den heter stundom fortfarande dörr. Just det. Pip! Men den börjar få återgå till att bara heta ytterdörr, för att den har börjat skärpa sig nu, eller ja. Sedan någon petade till... jag trodde faktiskt att det var någonting som man kunde sätta en dörröppnare på. Det sitter en stång, eller något sånt. Högst upp på ytterdörren, fullständigt onödigt i min värld. Om inte det var så att en vän till mig petade på den där och sa att nu ska det gå lättare att öppna dörren. Då funkar det. Tack så mycket för den, sa vi andra. Det visade sig att det kallas visst för dörrstopp. Snälla, hitta på ett bättre ord. Det är ingen som begriper vad dörrstopp är. Jag lovar. Jag hade nog uppfattat det som en... Jag uppfattade det som en sån här, vad heter det, gångjärn, typ så. Vitt gångjärn. Och vad har man det till? Jaha, inte visste jag att man kunde sträcka ut handen eller jag klättra upp på en stol och peta på det där. Nej, det var det någon annan som gjorde. Visserligen använde han ingen stol, men han petade på det så att dörren gick att öppna, eller jag... Utan om man försökte trycka upp den 78 gånger. Det är liksom inte så lätt för någon som inte är så stark i händer och armar. Och inte axlar heller för den delen. Ja, men... så att nu börjar vi åtminstone få ordning på... de mest praktiska detaljerna här hemma. Och det ska man vara glad för. Apropå tvättstugan, så för det ska vi visst gå och göra här snart också. Så testade jag dörröppnaren igår morse innan taxi kom. Och insåg att jag lär ju inte fastna i slussen däremellan. Mellan dörren in till tvättstugan och in till bokningstavlan. Eftersom dörröppnaren fungerade. Så då tar vi risken och tvättar ikväll. Spännande, får se vart vi ska sova i natt. Var sov du i natt? Slussen mellan... mellan tvättstugan och utgången. Nja, hoppas inte. Ja. Jag har så höga tankar när folk ska börja undra saker och så vidare. Som synes inte. Men ja... Jag är väl... Ja, det börjar kännas att man kommer ut på andra sidan om dörröppnar eller nya dörrar och lås och... Jag höll på att säga... just det. Och hans lilla moster. Så att jag ska väl egentligen inte klaga så mycket, utan jag ska vara nöjd. Just med tanke på att det inte är några större problem just nu.
Och det är ganska fint väder ute också. Alla klagar på hösten. Jag tycker hösten är väldigt fin, om jag får säga min mening. Ja. Man kan väl säga att det har varit en intensiv tid den sista tiden. Och vi ska väl inte orda så mycket om det, men ja. Och som sagt var, såna här videos skulle ni inte få se så många fler av, hade jag tänkt, utan det är bara en liten avstämning efter Umeåresan här. Jag kan också avslöja att på måndag spelas avsnitt 6 av Andrea möter in. Och det är en välkänd individ i Enköping som kommer att intervjuas. Den kommer att komma upp efter, ja, redigering och annat. Så håll ögonen öppna tills så får ni se när det kommer. Nu ska jag ta hand om lite grejer här innan det är dags att springa ner i tvättstugan. Jag önskar er en bra helg och en bra dag och en bra avslutning på här veckan helt enkelt. Tills vi hörs, ha det så jättebra. Hejdå!